God morgon, eller god förmiddag ska jag väl säga, för klockan är 10 och jag har varit vaken i 4 timmar redan och tagit mig till Stockholm. Så vi checkar precis in på hotellet. Så här är vi. Nu ska jag göra stan osäker. Jag ska faktiskt dra på hudkosmetikmässan själv och Jonas är med också, men han får utforska stan lite på egen hand. Och så träffas vi senare ikväll sen. Så jag tänkte att ni skulle få följa med nu. Vi ska vara här idag, det är torsdag. Och sen åker vi hem imorgon, fredag, sent på kvällen. Så att ni får följa med hela vistelsen. Och vi bor på hotell Riddarholmen, tror jag det heter. Och här var en utsikt. Så ser det ut. Så nu ska jag bara fräscha till mig lite, sen ska jag faktiskt dra till mässan. Den ligger ute i Kista. Så då får ni följa med då. Hallå! Hej, hej! Hej! Jag ska få kissa. Halleluja! Men Victor var då? Träna. Vikter på rummet, det var något nytt. Nu ska vi träna. Oj, oj, oj. Den vänster, den var lite klenare kan man säga. Jag kylar på toan. Han har sängen. Va? Han har själva sängen. Jag har inte testat. Åh, jävlar! Hur tände du här då? Någon med knapparna. God morgon, god morgon. Man kanske vill se toaletten. Ska vi se hur toan ser ut. Det ska fräscht ut här, måste jag ändå säga. Ett av de bättre. Röda duschdörrar. Takdusch. Nej men hej. Hej på er! Hallå, hallå! Han fatt. Nej, nu måste jag gå på toa. Så. Ska du underhålla dem lite här? Nej. Provlig sängen först. Va? Provlig sängen först. Jag ska kissa först. Hej då. Hej då. Ha det så kul. Vi ses sen. Du kan väl ringa när du typ åker därifrån. Mm. Annat. Var, har vi varsitt kort nu eller? Ja, just det. Det måste vi ha. Ja, jag har ett här. Ditt ligger på bänken här. Okej. Okay. Jag drar. Fast det är inte så bra att ha det ihop med SL-kortet kanske. Så mycket ordning för dig. Vad är det för veckan nu? Det vet inte jag. Jag har lämnat veckorna hemma. Nu drar jag. Mm, ha det så bra då. Ja, hitta på något kul nu. Mm. Hej då. Hej då. Nu är klockan 1:30 och jag har lyckats, jag har varit på mässan och gått därifrån faktiskt, för jag har sån fruktansvärd huvudvärk
Jag vet inte vad det är, jag har haft det i 4 dagar. Men där inne var det ju såklart högljutt, mycket folk. Men jag har hoppat en del. Jag tänkte att jag ska visa er sen på hotellet vad jag hoppade. Så nu ska jag ta mig tillbaka till tunnelbanan och möta upp Jonas inne i stan. Jag har ätit lunch faktiskt inne på mässan. Lax blev det idag. Men jag tänker att jag behöver till hotellet och lämna alla mina påsar. Kolla. Massa påsar. Men så vi ses på hotellet. Så, nu är jag äntligen tillbaka på hotellet och klockan är 2:15. Fortfarande dunkande huvudvärk, men Jonas är på väg hit. Jag tänkte att jag skulle passa på och visa er vad jag köpte på mässan. Och det blev ju som sagt inte så mycket filmat på mässan, men ja. Jag ber om ursäkt för det, men jag har sån huvudvärk så jag kände bara att när jag går där inne bland alla folk och så fram med kameran är jag bara, jag gjorde det jag skulle och såg det därifrån i princip. Nu ska vi se. Då ska vi se vad jag har köpt. Från RQ så blev det jag köpte tvål för den behövdes fyllas på med. Så köpte jag hela, ska se här. Oj. Hela höstkollektionen i lackgel blev det. 6 nya färger till kunderna så blir de nöjda. Titta. Och det är jättefina färger. Två tumma gelburkar som man kan blanda. Nu köpte jag faktiskt cat eye pulver. 6 stycken. Olika färger. Och en magnet till det. Så det. Och så ultrabond. Det var det jag handlade där. Då ska vi se vart vi hade nästa påse. Sen var jag och shoppade hos Light Elegance. Och det blev det också lite så här grejer som var slut. Mallar. 2 stycken gelpenslar. Ja, 2 stycken sådana. Sen köpte jag Natural Fiber. Och sen blev det lite fina färger. Men jag ska se om ni ser när det blev för vitt eller för gult. Men Apple Teen i alla fall. Vi ska se om vi kan. Frågan är om det syns bättre nu. Ja. Strunsamma, ni får se hemma. Apple Teen. Och Twirly Whirly. Och Cupcake. Rosa såklart. Det var det jag handlade där. Och sista stället som jag handlade på var Nail System International. Oj. Kvitton och reklam och grejer. Här köpte jag i alla fall glitter. Rosa glitter. Och lite silver flakes. Det är svårt att se den här kameran märker jag nu, men guld. Jag hoppas att ni ser. Och lite vitt blandat kan man säga. Krompulver. En pensel till det. Och en sån här som man sätter mellan på. Som man kan demonstrera. Så gör man liksom. Jag ska se. Hej. Nu ska vi se vad det här är. Det är i alla fall en sån här. Och uppe på den ställer man
såna här och det är magneter. Så sätter man fast dem så. Och här uppe på så kan man alltså sätta fast tippar och göra olika demonstrationer och sånt. Och 5 stycken sådana var det. Man kan göra 5 olika och jag tyckte den här var superduper fin. Och den glittrar och sparklar. Så det var allt som jag handlade idag faktiskt. Men det blev ju en hel del. Om Jonas dyker upp snart så får vi se vad vi ska hitta på. Jag har faktiskt ingen aning vad vi ska göra. Det enda jag vet är att vi ska gå ut och käka någonstans. Och sen så tror jag att det blir bio och slapp ikväll. För jag är som sagt helt slut efter den här dagen. Och sån huvudvärk. Jag vet inte vad det beror på. Jag brukar ha huvudvärk ofta men idag är det extremt. Jag har ändå tagit 3 idag. Men det hjälper liksom inte. Det släpper inte. Det sitter här fram. Så jag hoppas att det blir bättre när jag slappnar av lite. Tjena. Hej. Hej. Vad har du handlat? Godis. Godis. Är det något som jag gillar då? Det är det. Jag har kylen. Yummy, yummy, in my tummy. Vad sa du? Jag har kylen. Jag såg det på din händelse, men jag har inte tittat. Hur mår du? Jag har lagt in min cola i kylen. Ja, vad bra. Hur mår du? Det är varmt. Varmt? Jag har jätteont i huvudet. Jag har svinont i mitt huvud. Så, nu har jag sovit i en halvtimme. Det behövde jag för min huvudvärk. Den är lite bättre nu. Duschat och så har vi svidat om. Och han där borta har också bytt om lite. Eller? Så snygg så. Så nu tänkte vi gå och käka någonting. Men vi vet inte vart. Det är synd att ni inte kan ge oss några tips. Men vi får se vad vi hittar. Men det är väldigt fint väder ut i alla fall. Solen lyser. Solen lyser, himlen är blå. Are you ready, dear? Yes. Jag kan inte ha de här skorna och bombajacka där, fattar du la själv. Men du får gå ut. Jacka. Va? Du får gå ut en jacka. Det är jättefint. Kommer till bio. Vilken stor bio. Vi ska se Ocean's 8. Nu är klockan 8:50. Vi väntar på att filmen ska börja. Den börjar inte förrän 9:30. Men vi är ute i god tid. Så får vi se om den är någonting att ha. Maten på Vapiano var bra i alla fall. Sen har vi bara promenerat. Och tunnböna. Bytt skor, promenerat, ätit glass och så ska vi gå upp bio. Tillbaka till hotellet, klockan är 00:00. Det är dags att sova efter en lång dag. Filmen vi såg, Ocean's 8, jag tyckte att filmen var bra. Jag gillar Sandra Bullock och det var kul att se henne i en ny film eller så. Jonas tyckte väl så där, men absolut sevärd. Det har varit en lång dag. Så att nu så ska vi sova. Och se fram emot hotellfrukosten imorgon. Men tack för att ni har tittat. Så ses vi imorgon.
Godnatt. Hej då.